Men det lär vi ju se här nu när vi kommer in. Fem runder tror jag också. Hej, hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt på min kanal. Jajamän, så är det faktiskt. Ja, hej. Så är det. Hej, Softis. Hej, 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 din kanal. Figgen. Hej, hej, din kanal. Ja, just det. Idag så spelar vi lite Last Team, Team Standing. Heter det så? Ja. Vänta nu, ja. Kan jag gå in i den här? Ja, det kan jag faktiskt. Vad har jag för... Vänta nu. Vänta nu, är det first person only? Nej. Nej. Varför har jag... Varför har jag... Inget vapen? Ska vi inte Fiskålen ska vi ta de här? Vänta nu, sniper versus tanks var det? Ja. Eftersom jag inte har någon tank. Här bak! Nej, här var det inte skit. Ska vi ta tanken, tror jag. Vänta, jag vet inte. Jag har aldrig spelat den här banan förut. Vi kör med sovisar i alla fall. Vi är 16 pers, det är 8 mot 8. Ja. Där är det en tank. Snipers versus... Ska vi komma upp? Ska vi komma upp där och ta... Oh. Ska vi komma upp där och ta snipers från dem? Vad sa du? Och ta snipers då? Ja, för det ligger snipers där uppe. På mitten eller? Dävlar! Jag tar en. Bra där. Hur dödade du han? Jag landade på plattformen och körde på. Aha! Jag försökte komma upp till stridsvagnen där, men det var inte så där lätt. Kom inte. Först till fem runder är... Oj, nu körde jag ner honom. Backa rakt in igen. Först till fem runder är det här. Det kan gå fort. Det kan också gå inte så fort. Inte fort. Frågan är ju, så fort man får reda på vad man ska göra. Det är en tank där i mitten. Ja, men det går ju att köra på folket bara också som gamla klassiska sättet. Ja, och där är han. Där är han. Där är han! Det jag kommer nog satsa på att köra på folk... På det gamla klassiska sättet, tror jag. Åh, det där var nära. Det där var nära. Åh nej, här kan jag inte köra. Han var lite för nära där. Ja, du är där under, Figgen. Ja, jag är där under. Jag var tvungen att byta bil. De sköt sönder däcken på mig. Finns det bilar där under? Ja. Okej. Okay. Åh, kolla nu. Kolla nu då! Jag landade på han. Okay. Det är två stycken kvar. Fan, jag landade ju på han. Han ramlade inte ner och han dog inte. Det var lite tråkigt. Nej! De är på den... Ja, det är lite här svårt. Fick jag en. Nej. Jo då. Landade du också på han? Ja, jag landade med motorhuven på han. Oj, nu kör jag långt över han. Du, då ser jag dig i så fall. Jajamän, det var jag. Hej. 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 Jajamän, vi är 8 mot 8 tror jag vi är. Är vi det? Ja, vi var det i alla fall. Vann vi? Vann vi? Ja, jag tror han tog lite. Booyah! Okej, okay, ja, då är jag med på det. Tanken där. Var det bara jag som försökte komma upp där? Ja, jag tror det. Ja, jag försökte faktiskt inte komma upp där. Jag tänkte jag skulle komma... Vänta nu. Jag försökte inte hoppa upp där uppe. Nej, ja, jag funderar på om jag ska försöka hoppa upp på tanken nästa gång faktiskt. Ja. Det är tanken som typ räknas. 4-5 försök sen. Då var det borta. Men frågan är ju om man ens når upp hit med tankskottet. Det tror jag. Alltså om man står tillräckligt långt bak så får den vinkeln över. Det borde de ju ha testat, annars får de gå hem. Men det går ju inte att skjuta hur långt som helst, eller? Nej, idiot! Och... Hoppar du ner? Jajamän! Nej, ta inte allt! Och så tar du all ammunition! Jag fick en! Bra där! Hopp, här kommer någon. Åh, jäklar vad de tar sats. Och jäklar vad hon tar sats! Ja, det känner jag. Det är det man inte skulle göra. Nej. Nej. Det är lite svårt att veta det för dem som inte har... Ja, det är sant. Men vad jag hatar... Jag skulle spränga! GTA, alltså. Jag skulle spränga... Du fick en. Nej, inte jag. Jo. Jo! Ha, jag sprängde! Jag sprängde nämligen... Jag sprängde... vad heter de här tunnorna? Ja, precis. Det var där han dog av. Jajamän. Stanna där. Ska vi se, fan, där har vi. Nej! Oj, det var en som var nära uppe. Oj, där sprängdes någon. Ja, nu sprängs det. Wow, han körde på mig, Whip! Ja, jag kan inte hjälpa dig med det. Ja, han kör. Du dödade han. Han körde över mig. Boom! Ramlade du ner? Nej, han körde över mig. Han parkerade på mig. Ja, det gjorde han. Ja. Nej! Det trodde det var jag som tog han. Det var det inte, nej. Kommer du rygg?
Nej! Vad fan var det där? Han körde ju förbi mig! Nej, han körde på dig. Nej, han körde på dig. Nej, nej! Åh, mental note. 5 minuter och 20 sekunder. Han flyger förbi mig. Bilen flyger förbi mig. Nej, inte på min bild. Nej, men han är långt förbi mig. Och sen så säger det bara smack, så sitter han i ryggen igen. Då laggar han i så fall. Jajamän! Riktig throwback. Ja. Det var lite trattigt faktiskt. Det vill vi se slow motion på. Ja, det kommer från alla möjliga vinklar. Ja, det kommer jag inte. Jag spelade ju inte in via spelet. Nej. Vi är bara elaka. Ja, det är faktiskt. Nästa gång så ser ni att det är tunnel lite överallt. Va? Vad gör de? Krocka med varann i luften. Ja, jag såg det. Den orangea bilen och den andra bilen där. Ja, du såg det? Ja. Nice. Fy fan vad tunnel det såg ut. Är det så många som lever fortfarande? Det är 3 uppe på snipern och 4 bilar. Ja. Jag vill veta. Åh, nej. Nej, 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 nej. Det här var äckligt nära. Det är allt. Akta! Han står ju där. Akta dig då. Han kör fram och tillbaks. Skjut han då alla på han. Åh, nej. Nu kommer han över. Akta dig! Ja, fy fan. Ja, trattigt. Där snackar vi om tid på sig. Och kunna interakta. Eller är han kvar där uppe eller? Ramlar han ner? Vad hände? Nej, det är bara en. Nej, han är kvar där uppe. Han sitter i bilen, ser ut som. Han stängde precis dörren. Nej, vad gör du? Oh! Där kan du inte hoppa över väl? Skojar du? Han laggade precis över där. Ja, det gjorde han. Jag säger ju det. De här laggar ju gott folk. Ja, nu vet jag. Nej, nu. Fan, man får fallskärmen. Man ska hoppa ut och landa på tanken med fallskärmen. Ah. Ja, jag har försökt. Men det känns väldigt farligt. Åh! Nice. Fucka tratt! Åh, så gjorde jag det jag gjorde på den andra. Fy fan, vad dåligt! Aj, vad dåligt! Ja, det var dumt i huvudet. Det är 3 kvar i vårt lag. Jag ser det. 1, 2, 3. Dog alla där, eller? Ja, jag hann inte ens komma ut för de i mitt 8. Lag körde över mig. Innan jag ens han hoppade in i bilen. Ja, det var... Fast det står ju att du lever. Ja, men jag dog inte. Nej, men för de andra måste ha sprängts. Nej! De andra måste ha sprängts där hos mig. Nej! Arsel, där ser jag din kropp. Ja, jag flög genom luften. Jag dog. Ja, nu har en av våra har fått en bil. Ja, men du, det var en bil uppe hos mig där. Kan man ta den? Ja, det var den han tog. Ja, det är klart du kan. Du kan ta vad som helst. Åh nej, han missade. Han skulle hoppa ner till tanken. Ja, vad tur att han missade. Varför det? Det var ju våran. Jaha! Han har ju rosa bilen där. Ja, det är visst. Det var han. Ja, det var det. Då ska jag inte skjuta på den. Nej, skjut inte på den. Nej, det ska vad jag gör han nu? Vad gör han nu? Han gick och ställde sig... Han gick och ställde sig... Varför kan jag inte se bakifrån? Wow! Jag no-scopen! Det gjorde du, ja. Ja! Akta nu! Åh, så herregud. Gå in i bilen! Åh, nej. Han dog. Jag klarar mig! Very, very nice. Ska vi se här hur man ändrar. Kamera. Show feed. Kan man inte få titta ur ögonen på folk? Jo, det hade varit nice att se första person. Ja, precis. Just nu så väljer man bara dumma kameravinklar. Jag menar, jag vill inte titta uppifrån softis liksom. På den knappen var det V. Nu kommer jag ner. Okej. Nu ser jag dig. Eller vad du tittar på. Men jag ser inte i... Ja, det är en där bakom där. Man kan inte se in first person. Så man ser liksom inte vad som händer. Vad du tittar på. Ja, just det. Kommer folk i ryggen också. De glömde bort. Akta! Oh, hello! Där flög någon. Oj, där kommer den! Soft... Ja, du ser den. 2 stycken! Softis! Det gick ju inte när det var 2. Nej, prätt! Och där flög figgen ner. Jag tryck på F, men det hände inget. 2 pers var där uppe. Ja, det är faktiskt sant. Jag tänkte så här, det här skulle bli bit av kaka, tänkte jag efter första rundan. Det blir ju alltid sämre av någon anledning när vi kör sånt här. Vi förlorar ju alltid. Vann vi första rundan? Nej, det kan jag inte tänka så mig. Så tog softis min jära bil. Din bil, jag vill ha den rosa, men... Akta nu, inte nära gaspedalerna, tänkte jag. Akta gasflaskorna här. Nej. Du ska inte åka nära glasflaskorna. Åh, satan, jag hoppar över dem.
Ja, det är jag. Eller den. Där är du. Och hopp. Kom igen då, kom igen. Kom igen. Det där är så tråkigt också när de får inbjudningar och så drar de. Vänta nu, jag sitter fast under tanken. Löften till. Tanken som stridsvagnen eller tanken som gav tanken? Jag sitter fast under stridsvagnen. Man kan ju inte F-a den. Nej! Där var alltså, där är en uppe. Nu menar jag ju trycka på F, inte någonting annat. Jag kan inte komma... Kommer du inte in i den? Nej! Ja, han hjälpte mig! Nej, han... Det var någon som sköt mig uppifrån... Åh! Jag satt fast under min bil och tanken. Så jag satt fast med benet under min bil och så huvudet under tanken. Så jag kunde inte röra mig. Aha! Och så kom någon upp och skulle hjälpa mig att köra bort bilen. Då var det någon som sköt mig uppifrån. Jag visste inte att de såg det där uppifrån. Nej, uppenbarligen så såg de det. Nu sitter han i tanken. Fan nej, också! Det är jag. Vilken, det är jag. Ja, det är du, ja. Vilken jävla otur! Att jag inte kunde F-a tanken också så att jag inte kunde komma in i det liksom. Nu sprängs det som... Ja, det är... det är tanken! Jag bara, nu sprängs det. Nu ser jag kommer in till Softies här då. Nej, där. Jag vill gå in i Softies. Där då. Ja, alltså tanken är lite sådär bra. Jag borde spränga dem va? Ja, det är det här man ska göra. Nej, nu hoppar du ut för du fick små på ut. Ja, det var jag som hoppade ut. Jag trodde jag var tillräckligt hög, men det var jag inte. Där då, Softies! Han var där uppe. Ja, han står längst bort på andra sidan. Nej, det ska du inte säga. Det kan ha varit någon annan. Men ta inte så alla, på riktigt! Då, och så tar de alla vapen. Det ligger ett kvar där. Jag lät ett vara kvar till han som var där. Fan, dålig. Jag har blivit på siktet på de här gevären på sista tiden. Eller så har man aldrig varit bra. Så kan det också vara. Hur mycket skott går åt för att de där tunnorna ska sprängas? Nu har jag skjutit 2-3 mag här. Jag vet... Ja, där! Tre mag! Tre mag! Kändes det vettigt, tycker du? Ja, det jag kunde ha fått någon. Nu då. Åh nej, så måste jag ladda om. Vad är det här? Jag vet inte riktigt hur man rullar eller när man är i luften. Hoppa. En uppe. Jag håller på och försöker få bort den. Eller hon eller den eller det är död. Au! Där håller han på att ramla på det. Jajamän. Ja, det är verkligen fyra... Nu ska vi se här. Fyra skott. Nu då, spräng då! Nej! Det hade varit så jäkla coolt ifall jag träffade han där i luften. Jädrar, regnar bilar. Ja, det gjorde det faktiskt. Vad sa du? Hoppa så rullar man. Ja, om du hoppar och siktar. Vänta nu. Kunde man inte köra... Skjuta in i Centornos bakdel? Nej. Åh, så laddar den om! Här kommer den! Det är två pers in i den! Det är jag! Jaha, okej. Okay. Det är jag en till. Jag ska väl på att skjuta dig där. Ja, det ska du inte göra. Det är inte bra alls. Här kommer den. Vem är det? Croft Pro. Tack, äntligen en träff. Jag står lite på kanten här. Ja, det gör jag faktiskt. Nej, vad dålig jag är på sikta! Står i deras bas och skjuter här. Crafts Pro är här. Craft ja, Pro 1! Ja, det får man fan göra alltså. Sprängs då! Nej! Wow. Nu sprängdes någonting. Ja, det var jag. Nej! Nu kommer någonting här. Eller, någonting som i en bil, man tror. Det var en bil, va? Ajman. Jag förstod nästan det. Fuck! Nej! Jag tryckte på space alldeles för sent. Dåligt! Nu ska jag försöka komma till tanken igen och jag hoppas att ingen... Jag hoppas inte att jag landar så konstigt som jag gjorde förut. Jag hoppar över den så in. Nej! Det var någon som landade! Nej! Rulla inte in! Nej, det var någon som rullade ut. Det var jag. Ja. Oh, figgen, det hörde jag ju. Jajamän. Annars hade jag inte sagt rumpål. Nej, det hade du inte sagt. Då hade det varit fisktratt eller något annat sånt där. Ja, exakt.
Men just rumphålet är ett klassiskt tecken på att jag håller på att rulla ut. Ja, ja. Nu då. Kom igen då. Inte skjut mig när jag håller på att hoppa i då. Inte skjut mig när jag håller på att hoppa i. Nej! Nej! Hoppar du i stridsvagnen? Ja, sköt mig när jag skulle hoppa i. Ja, i stridsvagnen. Ja. Ja. Jag öppnade luckan och skulle hoppa ner med foten. Då dog jag. Fy fan, säger jag bara. Fy fan för dig. Fy fan! Vad sämst! Oj, man ska inte tuta. Då hör folk att man kommer. Så, ja. Åh, nu tog de. Backa. Aj, sprut! Grädde! Nice. Vispgrädde. Ja, exakt. Jag såg att de fick din fot där, Softis. Ja, och med din fot så menar jag däcket där. Ja, de försvann lite grann. But where is that gun? Versus ta inte alla nu, låt mig få en. Versus tanks. Nej, oh. Borde alltså det inte ni stå. Som spelar med här. Alltså kolla på er själv, ta mig fan. Kolla nu springer jag runt med en påk här. Har jag någonting att skjuta med? Nej, därför att Black Beowulf här, han tog 10 stycken framför mig, eller 6 eller 7 stycken. Ja, jag tar hälften ungefär. Ja, typ så man ska göra. Ja. Det säger sig själv liksom. Det blir ju för dumt annars. Oj. Ja, kör han över mig. Det blir ju för dumt annars om man tar alla pistolerna liksom. Ja, du klarar. Nej, jag dog. Vilken tid det tar! Ja, hur lång tid? Det är 4 minuter att gå på racet liksom. Ja, jajamän. Så var vi tillbaka. Då ja, vi vann helt! Vi vann där. Jag tror att... Wow! Ja, wow! 54 000! 18 000 RP! Rank up! Skojar du eller? Fy fan vad pengar! Vi vann hela skiten. Jag trodde bara vi vann rundan. Det trodde jag med. Nej, vi vann alltihop. Ja, oh, helt sjukt. Ja, 53 var... 000 cash och 18 000 RP. Woo! Tack och bock. Jag fick seriöst 18 000 RP. Och 54 000 cash. Det är helt sinnessjukt. Jag blir så förbannad på folk som inte kan teamplay när man spelar i ett spel där det faktiskt handlar om teamplay liksom. Ja, det är lite i alla fall så här när man blir av med alla, när man inte kan göra någonting, man står utan vapen. Ja, då precis. Lite, så ja, så ta det med en nypa salt, gott folk, till ett spel. Ja, det är det precis. Det är Rage Mode Activated hela den här biten. Ja, det. Så är det faktiskt. Glöm nu inte att trycka på tummen upp. Glöm här inte prenumerera och kommentera, så ses vi helt enkelt i en video imorgon gör vi. Ja, det gör vi faktiskt. Sen har ju grabbarna kanaler också, de ligger nere i beskrivningen. Ja, det har vi faktiskt. Ja, det har de faktiskt. Ha det gott! Hejdå! Big.